Under O-ringen-veckan så är det ju många av oss som deltar på elitsprinten, antingen som löpare eller som publik. Och jag själv har varit med på rätt så många sprintar under mina O-ringen-år och hejat på mina klubbkompisar. Och det brukar alltid vara ett superkul tillfälle att vara med och heja på och vara med. Så därför så tänkte jag faktiskt att vi skulle kika lite på elitsprinten inför i sommar nu då. Och vi tänkte ta lite matnyttig info, vad man behöver veta som löpare men också som publik då. Och vi tänkte faktiskt också prata lite allmänt sprint, vad som kan vara bra att veta när man väljer vägval och vad man behöver väga in när man väljer sina vägval. Och för det här så har jag med mig två ytterst relevanta personer. Det är nämligen så att jag har med mig banläggarna för elitsprinten, Kate och Janne. Kul att ha er med här. Tack. Tack så mycket. Dig känner ju kanske de flesta vid det här laget, tror jag, Janne. Men jag tänkte att ni skulle få bara presentera er lite grann och jag tänkte att ni ska få berätta hur är ni som sprintlöpare? Vad har ni för erfarenhet av sprint och vad tycker ni är det roligaste med sprint? Om vi börjar med det, Janne. Det roligaste med sprint? Ja, men det är att det går fort och att man får ligga liksom nära max. Det är hårt underlag oftast, snabba beslut. Jag var väl lite så här allround-löpare när jag var som bäst, så jag var ingen sprintspecialist så, men jag gillar ändå disciplinen. Absolut. Men det var aldrig någonting som jag satsade som mest på liksom. Just det. Och Kate? Ja, men jag har varit med på ganska många höga internationella evenemang på sprint och även sprungit VM och världscup. Så jag har lite erfarenhet hur de bra banor går till elitlöpare. Och samtidigt tycker jag att det är också roligt med sprint att det är snabba beslut och att det går så fort och det är en annan typ av läsning och jag tycker att publiken gör ganska mycket, speciellt på O-ringen, att det skapar lite så här extra stress och adrenalin på hela loppet liksom. Så hoppas vi får ut mycket publik till sommar också. Ja, det vill vi Ja, så ni har ändå en del erfarenhet som löpare kanske och nu är ni banläggare. Det känns kanske spännande, eller? Ja, det är spännande. Ja, precis. Ja, jag tänkte vi skulle börja snacka lite om, det var ju faktiskt en ganska så stor sprint här för det är faktiskt 6 år sedan nu. SM-sprinten i orientering gick ju här. Det var faktiskt samma karta fast det avlysta området är väl kanske sträcker sig inte riktigt lika långt norrut den här gången då, så inte helt samma område men nästan samma område. Och jag tänkte, ni har valt ut en sträcka här nu då som vi ska kika lite på. Kan ni berätta lite, vad är det man ska tänka på när man springer sprint på en sån här sträcka? Ska vi ta... Är det den här som vi snackar nu, va? Vi tar kontroll 1 till 2. Ja, här har vi kontroll 1, här har vi kontroll 2. Det är såklart, det är som i all orientering att man ska hitta den snabbaste vägen, men man får ju tänka lite annorlunda än på traditionell skogsorientering kanske. Om man kollar så på den här sträckan så har det ju ritats ut några olika vägval. Det blåa, här är det någon som har skrivit hur långt det är också, 223 meter, den röda 225, den gula som är lite längre här 260, den gröna 254. Och det där är ju ganska svårt att se direkt vad är det som är kortast och kanske snabbast, och det är inte alltid det samma sak heller. Exakt. Och det är lite svårt att se alla de där vägval när man först kollar på sträckan. Det gäller att hitta sådana här små passager och se att men det här är en bra sträcka och det här också en till, men vilken tar jag liksom. Och sen är det ju, nu sitter vi vid skrivbordet. Ja. Jag var ju aldrig någon sprintspecialist, men jag vet ju, för min del i alla fall, är det väldigt lätt att hamna i tunneln så här, att man man får på skygglapparna lite grann när man väl startar ett lopp och det är väldigt hög stressnivå liksom, så då blir det ju svårt att se det här som ligger lite utanför boxen också kanske, om man ska bedöma vägval. Man har bara några sekunder att ta det där bästa valet liksom. Ja. Men man dras ju till det som är enkelt att genomföra, så det gula här, det kanske är det enklaste, men det är ju också längst då, såklart. Ofta blir det ju så om man är banläggare, eller hur? Att man försöker finta lite. Men ibland har man som löpare, det är kanske målet att jag tar såna där enklare vägval i början så att jag inte
bomma i början och tappa den där självförtroendet. Och kunna kolla kanske sträckor som kolla längre lite fram på banan. Ha lite framförhållning. Så om ni bara får bena ner det här till några tips, vad ska ni säga, vad är det man ska ta med sig? Vad ska man tänka på? Jag tycker det viktigaste är att ska man vara en bra sprintlöpare måste man kunna genomföra de vägval man väljer på ett perfekt sätt. Visst att du måste ju välja rätt, men du får inte, väljer du rätt och tveka på det blir inte något bra heller. Liksom. Det är få sekunder det handlar om. Ja. Exakt. Ja, men vad bra. Roligt. Spännande. Jag tyckte det här var en superkul sprint när den gick. Men vi går vidare och om vi förflyttar oss till idag då. Och jag tänkte bara snacka lite generellt sprintkartor. Det kan ju skilja sig lite i hur terrängen påverkar vad det blir för typ av vägval och så. Har ni försökt använda några speciella delar av kartan för att skapa problem? Ja, men jag tror, där börjar man ju. Man vill ju hitta sträckor som gör att det som kanske ser bra ut inte är det bästa. Och att man måste tänka till, inte bara en gång utan 2 gånger för att välja det rätta vägvalet. Men sen också att man genomför sträckan bra. Så att, men sen är man ju styrd av ganska mycket annat. Så är det ju sprint. Vi är ju mitt inne i en stad liksom. Så att, och O-ringen är det är ungefär 600 löpare som ska ut och springa. Och det är klart att vi behöver ha koll på allt ifrån trafik till grindar som ska öppna eller stängda. Cyklister och folk som bara går ut och går. Och det är tur att det är vecka 30 ändå så det är semestertid. Liksom. Exakt, det är bra i Uppsala i alla fall. Förhoppningsvis är de som är ute är publik. Kan man hoppas. Som känner igen orientering, såklart. Men vi räknar med att ha lite funktionärer ute som styr upp så att publiken inte hamnar i fel stråk och sådär, så man ser kontroller så att det blir rättvist. För det är ju en jätteviktig aspekt här att vi vill ju ha en så rättvis sprint som möjligt och det kan vara tufft att fixa det och planera det på förhand. Så. För den är ju lite speciell, just den här elitsprinten på O-ringen. Det finns ju ingen, jag skulle inte säga att det finns någon annan sprint som den här väl? Nej, inte riktigt tror jag. Alltså det är typ några fler än mig. Ja, men det måste vara den som har de flesta publik på, tycker jag. Alltså mer än VM och världscuptävlingar och så det är ju väldigt speciellt kan man säga med publik så. Ja, när jag sprang O-ringen-sprinten, det var ju helt klart den roligaste sprinten på hela året tack vare publiken. Ja. Såklart. Vi störde ganska många men vissa tar den där energi och tar med det. Det var ju lika mycket hejarop på den sprinten som på alla andra sprinttävlingar på hela året liksom, tillsammans. Om vi då bara jämför lite hur kommer elitsprinten att se ut om man bara får jämföra lite grann mot 2014 för de som sprang då. Har vi några skillnader och likheter där? Har ni någon hemlis att avslöja? Utan att få säga för mycket. Det är mycket bättre bana som kommer att bli nu till sommaren såklart. Ja, det är klart. Var det inte din bror som var med förra gången? Det är en av anledningarna. Ja. Nej, men vi tror väl att det var ju en omväxlande sprint då. Jag tror den var väldigt utslagsgivande och bra. Men vi kommer att kanske ha ännu mer omväxling. Ja, det tycker jag med. Ja. På ett annat sätt kan man säga. Ja. Vi säger inte så jättemycket. Nej, det kommer bli bra. Den är ju svår den här. Man vill ju inte liksom säga för mycket heller. För det är ju svårt när det gäller just sprint. Det finns ju mycket hemligheter där om man säger så. Hur känns det då? O-ringen är ju så stort evenemang. Hur är det att vara banläggare på ett O-ringen? Jo, men det är ju klart roligt och helt nytt kan man säga. Jag har inte varit banläggare så mycket, speciellt här i Sverige kan man säga. Jag har varit banläggare i Nya Zeeland och det är ganska små tävlingar som arrangeras. Så det här är ju riktigt kul tycker jag och det är roligt att vara med någon som har varit med på att fixa tävlingar förut i Sverige. Så ha lite mer koll kanske. Vi har ju teamat lite. Kate får komma med input liksom på, har sprungit internationella tävlingar på, i nutid.
för mig var det ju ett tag sedan jag sprang på den nivån i sprint liksom, och då jag får köra lite mer okad och så här teori och det kommer med det som är tävlingslikt. Och det är viktigt, alltså det händer ju mycket sprint, det är fortfarande en ganska ny disciplin, så jag känner ju att det gäller ju verkligen att hänga med, men det är nya kartnormer och sådana saker, och det är jätteviktigt att det blir rätt där. Så. Ni kompletterar varandra, ett bra kompletterande team. Ja, 100%. Ja. 110. Ja. 2014 så då hade vi ju arenan på Borggården vid slottet där. Men nu har vi förflyttat oss lite till ett nytt ställe. Var kommer vi vara någonstans? Och vi kommer vara i nya Studenternas, alltså det är stor fotbollsarena. Och den har precis byggts klart och det kommer bli alltså nästan, alltså läktaren är ju 10 000, alltså man kan fyllas med 10 000 människor, så det kommer bli spännande med stort arena till en orienteringstävling, så ja, lite annorlunda är det. Ja, vi tror ju att det kommer att bli, alltså folk kommer att gå ut och heja i terrängen också, men jag tror ändå arenan är kanske det bästa valet i och med att vi kommer att ha en tv-produktion inne på storbilderna där, och det känns ju som en jättekul nyhet att kunna ha på en O-ring-sprint. Så. Så det kommer bli lätt att följa både från arenan då, om man vill det. Ja. Det låter som att det kommer vara kul att vara på arenan då. Det känns som att det kanske kan bli ganska bra stämning där, kul stämning. Det är ju där vi kommer köra invigningen och ungdomsstafetten också. Exakt. Bagheera-stafetten. Visst heter den Bagheera-stafetten? Jag ska inte säga fel. Ja, det heter Bagheera-stafetten. Bagheera-stafetten. Om ni får säga en sak som kommer göra den här sprinten unik, vad är det för någonting? Oj, en sak bara. Jag skulle kunna säga att jag hoppas och tror att löparna kommer att känna efteråt att det var några riktigt tuffa och kluriga vägvalssträckor på banan. Det är ju på de flesta sprintbanor, men jag hoppas att det ska vara någonting extra. Så, det har vi strävat efter från början såklart. Exakt. Ja, och i kombinationen med mycket publik och springa in på arenan så kan det ju bli en speciell känsla, kan jag tänka mig. Ja, publikvolymen finns ju ingen annanstans som sagt. Nej, och vi hoppas på ännu mer. Ja, än vanligt, ännu mer i arenan. Alltså, det kanske blir lite mindre folk alltså, ute på banan som det brukar vara, för att vi kommer ha så stort arena med tv-produktion, så vi vill att folk är där och samlas och heja och ta fram det där energi. Så det är det som är budskapet. Alla ska vara på arenan. Det finns ju plats där, så det är ju det är bra. Ja, men roligt. Och sen så tänkte jag bara gå igenom lite matnyttig info också. Om vi bara går igenom, vad är det för etapp det här för eliten? Så det är andra etappen för eliten, men de springer första etappen på måndag som alla andra. Och sen skippar de andra etappen i Nosten. Just det. Och då har de vilodag denna dagen, alltså precis efter en dags tävling. Just det. Och sen blir det sprint på onsdag. Precis. Ja. De kommer att vara riktigt sugna. Uppvilat. Och precis. Det kommer att gå kanske fort. blir för fort, alltså för lätt i benen. Ja, det är lite svårt. Kan bli lite problematiskt kanske. Kanske. Ja. Och om man ska lyckas på hela O-ringen då, hur viktig kommer sprinten att bli? Alltså, sprinten är ju faktiskt bara 15 minuter, så ska man se på hela O-ringen så är det väl den minst viktiga liksom på, jag menar 10% där är ju mycket mindre än på en annan etapp då. Fast det kan vara ganska viktigt med att stämpla rätt. Ja, för det är så kort tid och det är det är tråkigt om man stämplar fel på 15 minuter. Hålla tungan rätt i mun. Ja, inga chansningar. Satsar man på totalen så ska man ju givetvis tänka så. Men jag tror att ganska många kommer vara sugna på, men med den stämning och den atmosfär det är, så tror jag många kommer att vilja vara med upp och fighta, speciellt de som siktar lite mer på sprint kanske. Och det här kommer, vilken dag är det på vilodagen för alla andra det här då? Ja? Exakt, på onsdagen. Onsdagen, ja, just det. Så man springer sina 2 Nosten-etapper och sen på vilodagen så är man såklart ute och kollar på eliterna och springer elitsprinten. Ett bra val tycker vi. Ja, men roligt. Jag ser ju fruktansvärt mycket fram emot det här. Det
känns det som att det kommer bli superspännande. Ja. Roligt att höra från er och roligt att ni kommer att vara med och berätta om Elitsprinten. Tack för det. Tack själv. Tack själv. Ja, men ni får jättegärna trycka i den här röda subscribe-knappen där nere så följer ni med på vår resa fram till O-ringen. Och vi har också en liten fin klockikon där som man kan klicka i om man vill få en liten notis när vi släpper vårt nästa avsnitt. Och om ni tyckte att det här var kul så får ni jättegärna trycka på tumme upp, gilla-knappen. Och om ni inte tyckte det var kul, ja då kanske ni bommar bort det på er nästa sprint. Men det var allt vi hade för oss. Tack så mycket. Så ses vi nästa vecka klockan 6 på måndag. Hej då!